Klimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Byggakustik, undertaksentreprenören. Dina tankar inför säsongen? De är faktiskt riktigt bra. Det känns som att vi har tagit ett väldigt stort steg från samma tidpunkt i fjol. Våra väldigt unga tjejer har blivit ett år äldre och skaffat sig ett års rutin. Och sen har vi fått in ett par tjejer med körkort har de till och med. Så att, det är lite rutin för att starta upp de här yngre tjejerna, så att det känns mycket bättre. Vintern här då, hur har den varit med träning och så? Ja, vi har ju fått hållt oss i bollhallen i Våxnäshallen. Lite längre än normalt. Det är klart att vi vill ut på de här ytorna och träna lite. Det går. Vi får köra. Några som är ett år äldre, säger du, vad ska man sätta för de mål då, tycker du, för säsongen? Ja, nu vet jag ju inte så mycket om våra motståndare, men det är klart att vi har ett mål att vi ska bli betydligt bättre än i fjol. Och då blev vi sjua med kämpa med näbbar och klor och ja, ett par placeringar i alla fall måste vi kunna klättra, för att vårt mål i framtiden är ju att vi ska klättra allra högst. Då kan vi göra det med massa tjejer från omnejd i Karlstad, så det står roligare till skillnad mot många andra lag vi har i serien. Så jag tror det kommer att gå riktigt bra. Har du några tjejer som kan vara intressant att titta på för Karlstad publiken som kan bli någonting? Ja, det skulle jag ju egentligen kunna säga allting för dem. Förutom de här två aldrig fått in ifrån Skoghall, så är de ju 16, 17, 18 allihop. Så att de är intressanta allihop och utvecklingsbara och träningsvilliga, ambitiösa. Och vi har ju på landslagstjejer och det betyder ju att då måste detta vara ett bra miljö att vara i. Så att det finns många att titta på. Ni är lite lägre fram i år än vad det var förra året. Absolut, det tycker jag. Så att det känns som vi är bra mycket längre fram i år. Ja, Anna Lindgren, vad säger du efter träningen? Ja, alltså det är jättekul att spela liksom och träna och så. Så ja, jag tycker vi gjorde en bra träning. Och du har alltid varit med i Kubik? Det stämmer. Och vad tänker du då inför säsongen nu? Ja, det ska bli jättekul och hoppas vi har stora chanser att komma högre upp i tabellen än vad vi gjorde förra året. Så. Har ni ett bättre lag? Det är många som har gått från laget, men även många nyförvärv kan man säga. Men jag tycker vi har en bra trupp på. Tror vi har bra möjligheter liksom. Och du är ett nyförvärv från Skoghall, rutinerad säger man runt plan här. Ja, precis. Det känns kul att höra till den sidan och vara rutinerad. Jag ser ljus på den här säsongen. Det ska bli riktigt kul. Hur har första säsongsträningen varit, tycker du? För min del, jag har ju varit skadad under ganska många veckor. Så jag har kört på med rehab. Men såklart varit med vid sidan av. Och jag tycker det ser riktigt bra ut faktiskt. Vad ska man ha för de målen då i år i Kubik? Jag tycker att vi ska såklart ha ett långsiktigt mål, men det är viktigt att se på liksom vecka för vecka och göra bra träningar och se till att kriga i matcher och vinna helt enkelt, match för match. Vad säger du? Ja, men jag tänker på serien, hur ligger ni där tror du? Hur bra är ni? Jag ser oss som ett lag i toppen i år, ja. Säsongen före den förra där, då ramlade ju Kubik ur elitettan och då var ju alla oroliga kanske att fallet skulle bli långt, men jag stoppade det. Det var ju ett stålbad på sitt sätt naturligtvis, och det var ju flera som försvann härifrån också, men en väldigt god ungdomsverksamhet gör ju också att några kullar 99, 0 och 01 fick ta ett väldigt stort ansvar i fjol och gjorde det ju fantastiskt bra och hamnade på, till slutet i alla fall på rätt sida om alla streck. Så att, det var en jobbig säsong, men slutet var i alla fall gott.
Och jämför du sen med den säsongen jämfört med kommande säsong nu, så är det ju ganska stora skillnader. Det är fortfarande fjolårets lag som är kärnan i årets trupp. Men det har fyllts på med rutinerade människor, rutinerade tjejer som tillför både år och kilon och centimeter också, plus en massa erfarenhet och rutin som kommer att bli väldigt värdefullt. Så att kommer att bli en spännande och trevlig säsong. Barnfotbollen i Karlstad generellt då? I Karlstad, så i Värmland generellt, så är det lite oroande. Det är ju en del lag som har lagt ner. Och det finns färre lag, 16-årslag och på ungdomssidan än vad det har varit förut också. Så att trenden är ju inte direkt bra, vill jag påstå. Så därför är det ju nyttigt att ett lag som Kubik kommer upp i seriesammanhanget. Vi siktar naturligtvis på elitettan igen. Men tiden är inte så viktig, utan det är organisationen och ekonomin som är viktig, att den har den med sig innan den tar det steget upp. Mm. Vad tycker du när du tränar att du ska sätta målsättningar? Men vad tycker du är en bra målsättning för året? En rimlig målsättning är förstås att vara på över halvan. Och om jag som står bredvid plan då säger topp 4, så låter det väl ganska bra, va? Så ni får vi se vad tränare säger också. Ja, men ni har ju lite att bygga vidare på här då, som du nämnde. Jajamän, det är det. Det är ett väldigt lovande lag som, fastän det här nyförvärvet kommer till sig, är fortfarande en låg medelålder. I fjol var Kubiks A-lag division 1 lägsta medelålder någonsin i seriesammanhang. Men i år så åker det ju upp några år i alla fall. Och det tar ju också för att det kommer att bli en väldigt bra säsong. Att de här åren är väldigt värdefulla i de här sammanhangen. Och gör att det finns lite framtid. Ja, absolut, det gör det. Sen bygger den vidare också efter den här säsongen, oavsett var den hamnar i tabellen. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Byggakustik, undertaksentreprenören.